Okej. Okay. Biden. Jag såg Sia ruscha från kroppen när Lisa var ute. Okej. Okay. Jag hittade kroppen Sia. Det är jag nu. Alltså där. Det är en self-report detta. Han ruschar från kroppen in mot Medbay. Tvek. Men sen klickade på report. Så detta är min story. Så ljuset slocknade. Jag såg Amanda blev slicead på mitten. Och sen så undrade vem fan det var, för jag såg inte vem det var. Så sprang jag efter och såg att det var lila. Och då sprang jag tillbaka och reportade. Reporta lila. Lila min huvud. Skicka.